Och jag trodde inte heller att Ted skulle acceptera det vad jag tyckte var ganska självklara ord, att han borde förstå att texten handlade om honom och att jag skrev en slags epitaf över hans liv i den stora sorgens famn. I den stora sorgens famn finns små ögonblick av skratt. Så som stjärnor tittar fram ut ur evighetens natt. Och i solens första strålar flyger svalorna mot skyn för att binda sköra trådar, tvinna trådar en tross mellan oss, så vi når varandra. I den hårda tidens brus finns det skrik som ingen. Allt försvinner i ett sus som när vinden sakta dör. Alla tårarna har torkat till kristall på min kind. Jag har ropat allt jag orkat, allt jag orkat efter dig. Hör du mig? Kan vi nå varandra? I den långa vinterns spår trampas frusna blommor ner. Och där ensamheten går biter kylan alltid mer. Ändå har jag aldrig tvekat. Mellan mörker eller ljus, för när månens skära bliknat har han pekat åt ditt håll. Och från mitt håll kan vi nå varandra. I den stora sorgen.